Ja, självklart nyckeln i den här matchen är att vi klarar så mycket bortspel som vi gör. Det börjar egentligen första perioden, men grunden till den här segern är att vi spelar med samma arbetsinsats hela tiden. Jag tycker att vi jobbar. Det är inte ofta man kan säga att man kan jobba med Djurgården. Jag tycker faktiskt att vi gör det idag. Jag tycker att vi jobbar hårdare än vad Djurgården gör här idag. Och det är nyckeln till att vinna. Egentligen alla matcher, det är ganska enkelt. Man behöver inte ha någon jättekunskap i matte för att komma på att jobbar man hårdare så vinner man oftare än om man förlorar i alla fall. Så, men ändå är nyckeln att vi klarar av ett boxplay och deras kanske oförmåga och Joels bländande spel i mål gör att vi kan vinna den här matchen. Jag tycker att känner att vi gör tre mål, vi får göra ett i powerplay. Men någonstans i mitten på tredje känner jag att där hittar vi ett väldigt, väldigt samlat och bra försvarsspel igen. Och kan, vi får ju spela på ett resultat så det är lite enklare för oss, men ligga rätt sida. Och Djurgården är inte på något sätt ofarliga, men idag lyckas vi hålla undan och lyckas ta med oss tre poäng. Så självklart är jag oerhört nöjd. Vi har ett målvaktsspel som är topp i landet just nu och det hjälper oss att vinna matcher. När vi dessutom lyckas göra något mål också. Så att, kul för Johan Arie att få göra första baljan på ett bra sätt i Paul. Ja, det blir ju lite tvärtom där. Jag tycker ändå att första perioden spelar vi som vi ska göra. Jag tycker också att vi jobbar hårt och försöker. Jag tycker vi är på banan bättre än vad vi var delar av matchen mot både Leksand och Skellefteå där vi tappade delar av matchen helt och hållet. Idag tycker jag ändå att vi försöker hela vägen. Dilemmat idag är ju då självklart powerplay där vi inte avgör. Framförallt tycker jag är det väldigt viktiga läget när vi får 1,5 minut 5-3 som vi har varit väldigt bra i tidigare. Och inte lyckas, jag tror knappt få ett skott på mål i 5-3 läget och det är jag inte van att se våra spelare. Sen spelar ju Luleå en väldigt bra boxplay och spelar en längre tid en bra boxplay och får inte till de väldigt starka runt omkring sin målvakt. Så att, ja, det är framförallt powerplay boxplay som jag är mest besviken på. För får vi in puckarna där så då får vi en helt annan energi och det behöver vi just nu. Men ändå en eloge till grabbarna som försöker hela vägen. Jag tycker publiken idag också verkligen försöker jobba framåt på ett bra sätt. Men vi räcker inte till idag riktigt. Nej, ingenting. Det var nästan väntat. Jag tror att det här var precis samma sak om det här året andra hållet, så att det är ingen konstigt. Väntat, kan du utveckla? Nej, men vi trodde det skulle hända den förra gången. Så att, sen är ju fotbollen spelaren som mår mest dåligt för det som hände. Men det är ju hänt och hänt och det är lite olyckligt det som har hänt och tråkigt för den drabbade. Det tycker vi hela vårt lag, så att skittråkigt. Men det går tyvärr inte att vrida tillbaka klockan. Säger du Hassan? Nej, jag har inga åsikter om det. Det är historien. Har han ditt mandat liksom? Nej, jag säger aldrig till om sådana saker. Nej, men hur skulle det handla liksom? Jag säger inte till om sådana saker. Nej. Om det första läget där han var inblandad, tackling på Sigurd? Ja, alltså det jag såg av det så vek han ner huvudet precis i samband med tacklingen. Så mitt sätt att se det utifrån det jag såg så en känslan är att han kunde inte stoppa farten och han böjde ner huvudet. Men det där vågar jag inte, det måste man se noggrannare om. Vad kände du då? Ja, jag har ungefär samma bild som massa. Det blir ju som olyckligt. Han vänder och ska vrida upp och så smäller det. Så att det är inte lätt för den spelaren som kommer där heller. Och det är, men, så att det är en jävla svår situation även för domarna. Hur gick det med honom? Han spelar inte? Han spelar inget mer. Så att de plockade av honom. Han hade lite ont i nacken så det var därför. Övre ryggen. Ja,